Så, en video till också. 1000 meter år. Nu har det blivit 1000 meter hittills. Dag 198. Det blir 1000 meter. Det är stig. Helt sjukt. Jag är grymt nöjd. Varmt idag. Sjukt varmt. Men dag 198. 1000 meter. Fräsch med henne. Och så ska jag ta den här vägen. En endurobana här också. Så jag får se upp lite. Nästa mål är ju 200 dagar. Det är om 2 dagar. Så det är ju inte så jävla långt. Till dess. Annars. Dagens väder är 12 grader. Lite moln. Annars jävligt perfekt. Bra väder. Som sagt, en endurobana. Det är därför marken ser ut som den gör. Så, perfekt då. Ha det bra.